tjejer, för snart ska vi springa så att ni blir jättetrötta så ni somnar ikväll. Är ni med nu? Vi springer alltså runt i hallen när musiken kör igång. Ärvar och ger en rejält applåder för publiken. Jag ska inte hålla där. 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 Jag ska in
Vad heter du? Vad heter du? Tornander. T-H-O-R. Tornander. Oskar Tornander. Oskar med C och sen så Tornander. Jag ska följa dig. Det kommer följas, eller hur? Det kommer på vatten av det är fel. Det är fel. Jag följer. Jag kan klara 10 teorin på första försöket. Ja. Ja, jag känner ju Fredrik lite. Ska jag köra till matcherna för det här? Oj, oj, oj. Men, jag vill brygga. Är du brygga? Som vi brukar.
Jag gick samma klass som Fredrik. Ja, så länge du inte gick, vet du, det är skär. Men Jonna var ju bäst. Vi var ju där i bäst. Jag får titta mycket på huvudet. Åh, nu! Oj, oj. Vila, man vill faktiskt ha. Det var går vila. Här är jag. Låser bort från bil. Låt det här. Jag skulle inte göra det. Jag har jättemycket pengar. Så där kan jag få köpa det. Lite mycket mål som gör den. Ja! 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 Ja
klockan. Nej, men det var inte någon av dem. Nej, det var ett annat lag. Men han...
Det var alltså en typ gjorde så här. Ja. Nej, det var han. Ja, jag tar då. Jag tar då. Pappa, jag kan inte säga det där. Pappa.